Voilà, inspire. Voilà. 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 On va faire deux sommeler. Vi ska åka med studie och besöka på polisstationen. Ja, du som älskar poliser. Ja, och jag tänkte fråga om man kan bli polis. Mm-hmm. Hej! Det ska bli kul då på polisstationen. Mm, verkligen jättekul. Vad du tycker inte? Jo. Vadå, vad är det som har hänt? Får jag se liket? Jag kan känna igen det. Ja, det är lugnt. Hon får komma in. Jag pratade med henne i telefonen. Va? Vem då? William i din klass. Varför blandar mördaren i min klass? Oskar är äldst i klassen. Sen kommer William. Vem är efter William? Det är Rebecca. Jag måste varna henne. Hon var bitti. Och svara då. Vilka svara? Och hallå, det är polisen. Ja, hej, jag tror min kompis råkade illa ut. Vi har inte tid, vi håller på att reda ut några mord. Vad är det sista mordet? Det där vi hamnar på udden. Va? Nej! Vem är som din mördare? En flicka. Vad heter hon? Rebecca. Varför blir alla mördade i min klass? Vad finns det för samband mellan dem? Det är klart, Oskar är äldst. Sen kommer William. Sen Rebecca. Och shit, sen är det jag. Jag måste hem. Var är jag någonstans? Eller dö. Det är fortfarande ont, men det är bättre. Okej, såg du hur mannen såg ut? Nej, inte riktigt. Men han såg ganska kort ut. Okej, men krya på dig. Vi måste åka nu. Ja. Hur är det med dig? Jag är så dajig och benig. Kolla vad jag har. Ett brev från polisen. Va? Oh,
klart jag ska få åka till polisen en hel dag. Åh, gud vad kul. Åh, vad roligt. Ja.